Barnsoldater som rekryteras kommer ofta från mycket fattiga utsatta förhållanden. En del barn ansluter sig därför frivilligt för att överleva en kaotisk tillvaro. Jag vill åka med! Låt mig få åka med! Du kommer med oss! Även flickor rekryteras, om än i mindre skala än pojkar. Flickor används ofta som kockar eller sexslavar. Jag vill inte! Du ska med! Nej. Livet som barnsoldat är hårt. De flesta startar som bärare, minröjare eller stridande i fronten. Åh, vad tungt! Du kommer med mig. Nej, jag vill inte! 9 månader senare födde hon sitt första barn. Nej, ledaren är död av AIDS. Åh nej, tänk om jag är smittad. Artikel 39 handlar om att länderna ska hjälpa barn som har blivit utnyttjade så att barnet kan må ett bra och leva ett vanligt liv. Det kan vara barn som har varit soldater i krig. Slut! Drick vatten, du behöver det. Nio månader senare. Barnen ska ha rätt till hälsovård och sjukvård. Länderna har lovat att göra allt de kan för att barn ska få bra hälsa. Alla barn har rätt att få vård när de är sjuka. Kvinnor som väntar barn och mammor med nyfödda barn ska få bra vård. Föräldrar ska få lära sig hur de ska mata och vårda sitt barn. Rika länder ska hjälpa fattiga länder. Nu kommer du med här. Mamma, jag är varm. Mår du inte bra? Nej, mamma, jag går hämta lite vatten. Okej. Wow! Min kära någon. Jag får gå och hämta bydoktorn. Jag hörde att det var något som inte mådde bra. Pi. Nu är du botad. Tack så hemskt mycket. De onda andarna är borta, men sjukdomen finns fortfarande kvar. Artikel 6 handlar om att barnet har rätt till liv och utveckling. Rätt till liv betyder att länderna ska se till att barn inte blir dödade. Det kan vara både att barn inte blir dödade i krig och att barn får vård och mediciner när de är sjuka så att de inte dör av sjukdomar. Rätt till utveckling betyder att länderna ska göra vad de kan för att ge barn en bra barndom. Barn behöver många saker för att utvecklas bra. Det kan vara trygghet, kärlek, mat, sjukvård, ett hem och möjlighet att leka och gå i skolan. Det finns nära 40 miljoner som lever med AIDS eller HIV. Jag är här i min by och mina föräldrar är på marknad. Jag är i skogen och jag vet inte var mina föräldrar är. Nu har jag kommit till ett barnhem så jag får mat och jag får bo på. Barn som har tvingats fly från sitt hemland har samma rättigheter som alla andra barn i det nya landet. Om du har flytt ensam ska du få speciellt stöd och hjälp. Om det är möjligt ska du återförenas med din familj. Barn har rätt att få vård och behandling om man inte bor hemma. En förälder som inte bor med barnet ska ta ansvar för att barnet ska ha det bra. Barn har rätt att få mat, kläder och bostad med mera. Barn har rätt att känna sig trygga.
Hej, jag heter Bobanji. Jag ska berätta hur det var mitt hemland som jag flydde ifrån. Soldater, soldaterna kommer! Spring in i skogen! Flygbiljetter och passet, ni kan komma till ett säkert land. Det var så jag kom till Sverige. Bobanji, Bobanji, Banji. Bobanji, Bobanji, Banji. Artikel 22 handlar om barn som är flyktingar. Länderna lovar att ge barn som kommer till landet skydd och hjälp. Det gäller både barn som kommer ensamma och barn som kommer med sina föräldrar. Ett ensam barn ska få hjälp att hitta sina föräldrar. Om man inte kan hitta föräldrar eller andra släktingar ska barnen få samma skydd och hjälp som andra barn får när de inte kan bo hos sina föräldrar. Ja, varför? Jag hade inget val. Någon tvingade mig. Du hade ingen anledning att döda mig. Varför gjorde du det? Barn har rätt till ett liv utan krig och våld. Det är också rätt att gå i skolan och utvecklas. Barnens bästa ska alltid komma i främsta rummet. Alla barn har rätt till att alltid, om det går, få träffa sina föräldrar. Alla barn har rätt till en röst i samhället. Created by MAT. Elisabeth. Hanna B. Hinda J. Alice S. Medhjälpare. Mats Olsson. Tack till Mats Olsson och Kulturkontoret.